Hej, välkomna till Super Mario Galaxy! I förhållande så klarar jag av galaxen här då, Toy Time Galaxy! Och idag har det blivit dags att avsluta The Engine Room, som den här domen heter. Så ja, vi ska börja med den här galaxen här borta som heter Bonefinny Galaxy. Och som ni ser så har den bara en stjärna, vilket innebär att ja, det är en ganska kort galax liksom. Kingfin's Fearsome Waters heter stjärnan i alla fall, men ja, jo, den här stjärnan kan väl ändå vara ganska lång. Eller nej, det är den inte alls förresten, kommer jag på nu, men ja, så det här är faktiskt en kort galax rätt igenom egentligen. Men den är ganska cool ändå. Vi hamnar här först. Har vi några toads att snacka med? Nej. Då tycker jag vi åker iväg hit. Okidoki, rätt in i vattnet va? Jajamän. Då ska vi se vad som finns här borta. Säkert något roligt. Ooh. Skrämmande. Lite grann faktiskt. Här har vi en bonefin? Nej. Kingfin, eller vad heter den? Ja, kingfin antar jag att den heter. Det är ju en väldigt stor, ja, skelettfisk kan man väl säga. Och vi ska helt enkelt döda den, så vi tar ett skal och siktar, boom. Och så missar jag såklart, för jag kan inte träffa första skottet. Det vore ju oacceptabelt. Vi måste ge honom lite respekt. Nej, nu tycker jag vi tar och siktar med det här då. Med det här röda skalet. Boom! Den är ju så här. Ja, den siktar in sig själv liksom. Så det är ju rätt smidigt. Oj, oj, oj. Ah, just det, ja. Nu kommer det lite sån här som ställer till det för oss. Men det ska nog inte vara något större problem. För kolla nu. Wow! Nu har vi ett nytt skal. Vi skulle kunna kolla vad som finns i den här kistan. En one-up. Varför inte? Kan vi ta lite luft också så vi inte dör. Oj, här har vi honom igen. Då tar vi det röda skalet. Vi bromsar in den här lite nu. Vi ska se. Oj, oj, oj. Ah, det där var inte så smart. Jag kom på att ja, jag borde nog inte bromsa. För då kommer de att äta upp mig. De här skeletten, eller de här metallfiskarna typ. Där kanske? Jajamän. Får vi lite starbits med, varför inte? Och så ska vi se om vi kan sikta här nu då. Skulle kunna ta den här först. Varför inte? Och så, boom, kom igen! Ah, det är svårt alltså. Det är väldigt svårt med de här gröna skalen. Kom igen. Jag måste hamna liksom högt upp, tror jag. Var är du? Din lilla fisk. Ja, liten och liten. Vad är han? Hallå? Antingen behöver jag luft eller så behöver jag få in en hit här nu. Där hade jag luften, men den missar jag. Här har vi lite mer luft. Då tar vi den nu, tycker jag, innan vi dör. Här har vi honom. Boom! Oh yeah! Fast, okej, okay, han dog. Okay. Jag trodde vi behövde en till hit, men nej, han var död, eller? Nej, han är inte alls död. Han är inte död. Okej, okay, nu kör vi. Let's go. Okej, nu har vi ett grönt skal. Kommer vi kunna träffa ett grönt skal idag i frågan? Jag vet inte. Kanske, eventuellt. Där! Jajamän! Men han verkar inte vara död än. Han är stark, den här fisken. Nu ska vi se, vad är det här borta? Är det här eller? Jag vet inte, jo men där borta är han, okej. Hinner man ikapp honom? Eller är han så snabb? Nej, det är han inte. Wow! Nice! Okej, där måste han väl ändå vara död. Kan jag tycka. Jajamän. Det tog bara typ 5, nej 6 hits kanske. Ja. Ja men den är ändå lite svår, men får man de här röda skalen så blir det ganska lätt faktiskt. Nu ska vi se, var har vi stjärnan? Här borta. Det var ju nära. Oj. Ja, vi fick den. Nice. Jaha, det var den galaxen. Och då har vi ju egentligen inte någon mer galax i den här domen. Men jag brukar köra Hungryluma-galaxen också i de här avsnitten när jag ska liksom klara av domsen. Så vi sticker ut till Hungryluman helt enkelt. Och så hoppas vi nu att vi inte behöver 4000 starbits. Det vore väldigt jobbigt. För då har vi ju förlorat alla våra starbits och vi har inte ens råd till att börja med. Så det är lite dumt. Men vänta, kolla här ju. Stand here to go down. Just det. Vi skulle kunna aktivera den faktiskt, för det är en ganska användbar teleportör. För ja, den här har ju alltid funnits här, den här plattformen, eller den här grejen liksom, och den har inte varit aktiverad. Så nu kan vi gå upp hit direkt. Det är ju rätt smidigt. Okej, då ska vi se. Här har vi honom.
Eller henne, kanske. Hey you! Yeah, you got any tasty starbits? If you feed me a bunch of starbits, I'll burst with snack happiness and then transform. I'm famished. I need 1000 starbits to curb the hunger pangs. So hungry, feed me! Jajamän, 1000... inte coins. 1000 starbits, det är ju... ja, det tar vi, det tar vi. That's it, I'm stuffed. Here we go! Transform! Oh yeah. Får vi en ny galax? Och vilken galax är det? Det är ju The Sand Spiral Galaxy. Just det, ja, denna galaxen. Ja, det här är en... ja, vad ska man säga? Det är ju en galax. Vad heter stjärnan? Choosing a favorite snack. Just det. Så det här är lite intressant. Man får välja en power-up i den här banan. Antingen då alltså den här... ja, ni ser här. Antingen Boo-power-upen eller B-power-upen. Båda... B-power-upsen kan man ju säga, för de börjar ju på B båda två. Men ja, det är väl bara att välja en. Jag brukar alltid ta spök spöksvampen, men jag känner mig lite, alltså vet ni vad, vi kör på B-svampen den här gången. Det kan vara lite kul att pröva något nytt. Vad säger du? Mario, you're the best! Yeah! Så då kan vi åka igenom ljuset utan problem. Det är ju rätt smidigt. Frågan är nu, jag menar, vi kan ju få Boo-grejen här också. Jag vet inte. Ja, vi kör väl med den här, tycker jag. Jag tror typ aldrig jag gjort det med B-Mario, så det är lite kul faktiskt. Kan jag göra det här också? Jag tror det, ja, det borde jag väl kunna. Så gör vi. Och så kör vi vidare. Det är ju en coin på den här grejen, jag vet inte riktigt varför. Är det typ att man ska gå dit och... ja, fastna här eller något, så jag vet inte. Ja, ah, det får man så kunna göra så, okej. Okay. Ja, då testar vi det. Vad säger du? It's bright because of the moonlight. Ja, just det. Så här har vi en stjärna nu då. Och det de vill att man ska göra är väl att man ska springa runt så här. Men, jag känner ju så... eller vänta, kan man få... nej, man får ingenting för det här. Oj, varför springa runt? Jag vet inte. Och ja, man kan göra så här liksom, men... det är nästan smidigare att göra så här, lite grann så. Och sen bara longjumpa in till mitten brukar jag göra. En ganska bra strat. Och där har vi stjärnan. ganska kort galax här också. Särskilt om man kan det här med long jumps och sådär. Då blir den ju svinenkel. Men ja, skönt. Och just det, jag tror vi hade ett brev här som jag inte har öppnat än. Så vi borde typ ta och göra det kanske. Vi ska se. Nope. Här någonstans. Jep, här borta. Tjena. You have a letter from Luigi. Bro, I got a star, but now I can't get back. This picture shows where I am. Help me! From Luigi. Where is that place? It looks familiar, but then again... let me give you this picture so you won't forget where Luigi is. To view a picture, jajamän, jag vet. Så jag tänker så här. Oj, ett till brev. Från Peach, eller? Ja. Jag tänker så här. Vi tar den här stjärnan nu med. För jag känner lite så här, liksom, varför ska vi... ja, det blir ett väldigt kort avsnitt annars. Så jag tycker att vi går och hämtar den här stjärnan då. Och vi kan kolla på bilden. Det är ju liksom, ja, det är ju Honey Hive Galaxy såklart. Så att det är bara att gå in i The Terrace. Och så går vi in i Honey Hive Galaxy. Och som ni ser så är det ju en Secret Star här nu. Så det är bara att ta den egentligen. Utan några bekymmer alls. Så... ja, vi sticker in till första stjärnan ser det ut att vara. Och jag tror jag minns ungefär vad han är. Han är ju på ett träd. Kan man se bilden även i... ja, det kan man. Jo, man ser ju den där grejen. Och så fontänen. Så han är väl... kan man kolla så här? Ja. Han borde vara typ på det trädet, tror jag. Ja. Det låter väl rätt rimligt. Kan man göra så här, eller? Nej, det är svårt. Då tycker jag vi tar den andra vägen. Eller det finns väl en ganska snabb väg upp, va? Om man typ dödar dig kanske? Så? Nej, så är det inte. Okej, hur kommer vi upp dit? Jag antar att man skulle kunna... typ... nej. Det är lite krångligt alltså. För jag menar... på de andra stjärnorna, alltså om man kör typ andra stjärnorna eller tredje. Då tror jag det är rätt, ganska lätt liksom. Men...
Här på första stjärnan just är det lite krångligare. Jag tror vi måste ta denna. Och sen typ... ja, men flyga upp här. Ja. Kan man hoppa över härifrån nu? Jag vet inte. Kanske alltså. Man ser ju inte jättemycket här heller. Vi prövar. Och ser om det funkar. Ja, det funkar. Jag vet inte om det är så man ska göra, men... det är ju ett sätt att göra det på, antar jag, så det funkar väl. Och då får vi väl bara ta oss upp på kanten här. Det borde väl gå ganska bra. Oh my god. Ja, det där var ju inte särskilt smart och long jump där. Visst, jag kanske hade sparat en halv sekund där, men det är ju inte värt det egentligen. Men kan man inte göra något här? Jag för mig att man ska kunna... ja, det kanske är med bidräkten. Men det finns ju ett lättare sätt som vi såg nyss. Okej, nu ska vi se till att inte hålla på och longjumpa och dumma oss egentligen. Utan vi ska bara gå bort hit och rädda Luigi. Han är väl rädd för den här grejen säkert. Ja, nu hoppar han ner själv. Då ska vi se, då borde vi väl kunna göra... vänta, kan man göra så? Ja, det kan man faktiskt. Coolt. Jaha. Oh, hey bro! I hid because of that big scary bug. I found a power star, so let's go home. Ja, det låter som en plan. Så, ja, fick vi en ganska snabb power star här också. Gött. Grab that power star and let's head back. Yeah. Okej, okay. Så nu. Nu är det dags att klara av the engine room då. Och då borde vi spana... ja, just, vi spanar i the terrace. Och då kan vi faktiskt använda den här hissen som vi fick nyss. Det är ju ganska smart. 75 stjärnor har vi just nu. Det är en hel del faktiskt. Ja, ja, vi sticker ut härifrån. Så där någonting. Och så går vi väl tillbaks till the engine room. För jag tror inte det är något mer vi kan göra just nu. Jo, det finns ju en kometstjärna i the engine room, men den ska vi inte ta nu, utan det gör vi i nästa avsnitt. Faktiskt. Men okej, okay, så vi är uppe här nu. Då får vi väl gå tillbaka, antar jag. Här någonstans. Oh, det var lite läskigt kände jag, men vi klarar det. Så där. Okidoki. Då ska vi se sista galaxen då, alltså i the engine room. Och den heter ju Bowser Juniors Lava Reactor. Oh yeah. Så det är alltså Bowser Junior vi ska möta nu. Intressant. Och stjärnan, vet du den? Den heter King Caliente's Spicy Return. Wow. King Caliente, han var ju med i... är det första? Nej. Vilken galax är det? Är det Good Egg Galaxy? Jag tror det. Sista stjärnan i Good Egg Galaxy. Jag tror det är den som är King Calientes bana. Men ja, nu gör han en Spicy Return alltså. Det ska bli intressant att se. Vi har lite Goombas. Eller vad de nu heter. Det är inte vanliga Goombas. Det är sådana som bara kan ge coins av någon anledning. Ja, de finns väl för att man ska kunna få liv lätt, antar jag. Det här är ju vanliga Goombas som man kan få Starbys från. Wow! Okej, den åkte in där. Ja, det var ju bra. Men vi vill ju ha den här bulletbilden till... vi ska se, vad är den här grejen nu då? Är den här eller nej? Oj, kommer vi klara det här? Ja, det gör vi. Wow! Nice. Då har vi en launch då. Då ska vi se vart vi hamnar. Vi hamnar här borta. Just det. Och då kan vi få en plus. Ja, eller vad heter den? Vad heter den? En super power up eller någonting? Ja, jag har ingen aning. Extra liv i alla fall. Det är ju gött. Och vad ska vi göra då? Ja, vi ska göra så här. Boom. Och så hoppar vi så vi inte faller neråt. Boom. Det var nära. Wow, nu ska vi se här. Nu går det snabbt. Och så till launchstarn. Sådär. Mm-hmm. Då är det dags för bossen då, alltså i den här domen. Och det är ju Bowser Jr. som är här nu. Jag vet inte vad han gör riktigt. If I give up any more grand stars, my dad's gonna get mad. So this calls for my ultimate weapon. Give him some heat, King Caliente. Okej okay då, så han använder sig av den här bläckfisken alltså. King Caliente. Wow. Okej, okej. Han verkar lite
Ja, han är lite mer spicy skulle man kunna påstå denna gången. Ändå en spicy return. Okej, boom. Och han chillar direkt. Det gjorde han ju inte förra gången vi mötte honom. Då var det lite annorlunda. Då var han lite lättare, tror jag. Men det är klart, det är en spicy return, så att det ska ju vara lite svårare nu. Okej, oh, där kommer han. Boom. Och så boom. Och nice, okej, jag tror vi började göra en gång till där. Men nej, han fick stryk direkt. Och nu kör han eldbollar. Okidoki, inga problem. Oj. Wow, vilken hit. Och så nej, no, vi missade den där. Aj, aj, aj. Det var lite oflyt skulle jag vilja säga. Okej, nu kör vi den då. Wow. Och så bort hit. Och så tillbaks. Nice. Så ja. Inte var det hela bossen. Det var hela bossen. Wow. Okej. Ja, det var ju svårt. Nej, inte jätte, men oh, kolla nu. Sjunker de inte ens. Intressant. Ja, ja. Här har vi den. Den fjärde Grand Star, tror jag. Eller om det är den femte kanske. Vi fick en i början, en i the terrace, en i the fountain, kitchen. Är det engine room efter kitchen? Nej, det är ju, ja just det är ju the bedroom också. Så det här är en sjätte alltså. Inte dåligt. Då har vi väl bara en kvar, tror jag. Eller två blir det ju. Det är en från sista bossen, jag tror. Ja. Eller det är ju den sista. What? Hmm. Den sista som syns på den där mätaren i alla fall där nere. Och där har vi en ny dome. Nice. 76 stjärnor. Härligt. Fint nummer för övrigt. Johan Davidsson. Okej, okay, save your game. Ja, men det gör vi väl. Varför inte liksom? Ja, vi behöver inte ens prata med henne. Men ja, så då är det alltså bara en dom kvar. Och det är ju den som är längst upp där borta. Men vi ska inte gå till den nu. Utan i nästa avsnitt så ska vi faktiskt fortsätta då i the engine room. Och ja, vi ska väl ta resten av stjärnorna egentligen som vi kan ta just nu. Det är väl lite kometstjärnor, lite hidden stars och lite sånt där. Så ja, det ska väl bli kul. Så tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så ge en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!